Idag är det dags för Jagaman 1337. Ja, hej och välkomna till Inet. Idag står vi här med ett nytt tangentbord från Razer som har helt nya brytare. Det här är Huntsman Elite som blir deras nya flaggskeppsprodukt och det är optiska brytare i den här modellen. Så vi bara kicka igång så tar vi och går igenom det här tangentbordet tillsammans. Ja, det här är alltså ett fullstort tangentbord fullproppat med RGB-belysning som går att synka med allt möjligt. Vi har individuella LED för varje brytare och så har vi även kroma då så att vi till exempel kan synka med Philips Hue. Det här är ett gaming-tangentbord med det mesta man önskar sig. Vi har bland annat on the fly makro, alltså att vi kan spela in en makro genom att trycka på den här. Köra en kombination, trycka på den igen så har man sparat den då som en makro. Eller så kan vi även sätta på Game Mode som bland annat avaktiverar Windows-knappen så att man inte råkar klicka ur sig från sitt game. Men det som alltså är den stora nyheten, det är att vi nu har några nya switchar. De här lila switcharna här ser mekaniska ut, men de är inte vanliga mekaniska. Det är nämligen optiska. De har alltså en optisk avläsning. Så när du trycker ner så bryter du en ljusstråle och så fort den känner av det så är det som att du har klickat. Och fördelen med det här är att man kan sätta en väldigt tidig aktiveringspunkt, alltså att den registrerar innan du känner av till exempel klicket eller bottnat den. Och känslan i själva switchen liknar väldigt mycket MX Blå. Den är lätt och luftig och är väldigt klickig av sig. Nästan lättare och luftigare än MX Blå. Och här får ni en liten snabb demonstration av ljudet. Och som ni ser så blir det ett väldigt distinkt och rakt nedtryck, och vilket då enligt Razer själva ska ge en mycket längre livstid. Upp till 100 miljoner klick, vilket med min APM är ungefär en Dota-match. Huntsman Elite är även utrustad med mediaknappar och som ni ser så är det där man vanligtvis har sina indikatorer, men de sitter här nere nu. Vi har till exempel namnlock här då. De här mediaknapparna är våra standard. Vi har spola tillbaks, pause and play, spola framåt och så har vi en volymratt samt en mute-knapp. Mute-knappen ser vi här. När man trycker på mute så blir den röd. Annars är det en del av RGB-belysningen. Allt det här går ju att ställa in hur man vill och det går även att programmera om knapparna hur man vill. Volymratten känns stabil och bra och kan likna lite mot ett scrollhjul. Den har små klick i sig men de är väldigt mjuka och fina så man känner dem snarare än att höra dem. Och hoppar vi ner på sidan av tangentbordet ser vi att vi har gott om RGB. Det går nämligen en RGB-krans runt hela tangentbordet. Vi har 38 olika zoner på tangentbordet som löper hela vägen runt om. Så har vi även 20 stycken nere på handledsstödet. Japp, vi har ett aktivt handledsstöd fullproppat med RGB. Och det är fästs magnetiskt. Vi ser om vi kan. Så. Det är de här små piggarna som ska möta motsvarande poler på tangentbordet och de klickar fast helt magnetiskt och så kickar då belysningen igång även nere på handledsstödet. Handledsstödet ligger horisontellt mot bordet och har en mjuk stoppning som är täckt med låtsasläder. Bekvämt och skönt för dig som framförallt har en grövre vinkel. Kanske inte för dig som sitter under bordet och gamear uppåt. Ett väldigt trevligt handledsstöd som både ger ett lyxigt intryck och ger gott om RGB. Och precis som på tangentbordet så är översidan här täckt med aluminium. Borstat i ungefär en gunmetal-liknande finish som ger ett väldigt snyggt intryck. Och det är också här på handledsstödet som vi hittar den enda Razer-loggan som är synlig på ovansidan av tangentbordet. Snyggt subtilt gömd här i låtsaslädret. Värt notera är också när man tar loss hela handledsstödet är att det även finns RGB här på framsidan av tangentbordet. Så om du inte skulle vilja använda handledsstödet eller vilja byta till något annat så har du fortfarande RGB hela vägen runt tangentbordet. Följer vi RGB hela vägen till baksidan ser vi att den tar stopp först vid kabeln. Det här är en tjock flätad kabel som innehåller dubbla USB 3.0 för att det är så pass mycket belysning på det här tangentbordet att de behöver lite extra kräm. För dig som föredrar att spela med tangentbordet upp och ner kan vi glatt meddela att RGB syns väldigt bra även på undersidan. Vi har också bra gummiytor här för dig som vill köra med tangentbordet helt plant. Eller så har vi två olika inställningar för att skjuta upp den. Så är det alltid en hälften eller så är det fullt. Ja, det var Huntsman Elite.
Ett lyxigt gaming-tangentbord för dig som tycker om ruskigt mycket RGB. Jag tycker ändå de har lyckats med RGB här. De har mycket av det men lyckas ändå hålla det lite nedtonat och stiligt. Nu har ni ju sett den med maxad regnbågseffekt, men det går ju att ställa in precis hur man vill eller till och med synka det med Philips Hue som vi har gått igenom i ett par tidigare Razer-videos. Men den stora nyheten är ju de nya brytarna. Och det är alltid svårt att prata med brytare för det är ju en så personlig upplevelse, eller man ska säga. Det är väldigt subjektivt. Men de känns väldigt stabila, rappa. Och det här är ju som sagt brytare för dig som tycker om MX Blue-känslan, att de är lätta att klicka. Så det här är ju väldigt bra gamingbrytare, just att de har tidig aktiveringspunkt, men är också väldigt trevliga att skriva på med den här lilla skrivmaskinskänslan. Så ute efter den känslan så är det absolut ett tangentbord du borde kika på.